Hej och välkomna till Halloween special. Idag ska vi skära i pumpor. Här lägger vi skräpet, kniv och borrmaskin. Det är grejer. Ja, hejsan. Ja, kniv. Och kniv och gröpsaker och bröd. Och så här brukar det vara på Halloween, att man gör ett Halloween-pyssel och så brukar de se hemska ut. Så tänker jag när man går förbi ett hus och man ser en sån här Halloween-pumpa som ser ut så här. Det ser inte så trevligt ut. Så jag tänker att vi ska göra en utmaning idag och karva pumpor som ser antingen roliga ut, eller trevliga ut, eller fina ut, eller kanske något som så här ger ett bra message, meddelande till den som går förbi. Så när man går förbi huset så ska man tänka, åh! Det där. Man ska ta av locket. Ska man ta av locket först? Man ska göra ett lock. Ja, och gröpa ur den. Och så tar man loss det och så ska man gröpa ur den med massa. Det var det jag tänkte man kunde ha borrmaskinen till. Okej, bra. Ja. Zooma in där. Man kan få göra så här. Man kan få kommentera vem som gjorde den snyggaste pumpan. Så skriv här nere i kommentarsfältet. Jag tyckte Hanna gjorde den snyggaste eller pumpan. Eller Lena gjorde den bästa eller snygg. Ja, sådär. Ja, okej. Okay. Men du har alltså aldrig gjort det här innan? Nej, jag har aldrig skurit i pumpa, men jag har sett många pumpor innan idag. Men för att jag tycker så här, va? Har du pruttat? Nej, jag har inte pruttat. Nu, Det är pumpan som luktar fjärt. Nu har jag mitt lock här. Det här blir kul. Har du någon plan, Anna, på vad det ska bli av din pumpa? Ja, jag har faktiskt en plan. Ja, det luktar inte så gott det här. Nej. Vet du vad jag ska göra för nästa? Nej. Jag tänker så här. Det handlar mycket om hemska saker och död och sådana grejer. Ja. Och när man dör, vad händer då? Jo, den som tror på Jesus får ju vara med honom i himlen då. Och då tänker jag att jag ska göra ett kors. Så man kommer ihåg det. För den som tror är ju döden någonting bra. Så det kommer inte bli hemskt. Det kommer bli hemskt snyggt. Hemskt snyggt. Men jag får så de här fröna. Växer det pumpor då? Det är det. Vad ska du göra, Anna? Jag ska göra en solros. Va? Och så tror jag att när folk kommer gå förbi och se min solros. Ja. Så kommer de tänka så här. Ja, hon har gjort en solros. Jag tänkte använda borren för att göra alla frön i mitten. Ja, aha. Och sen så tänkte jag skära ut små blad liksom. Ja, förstås. Men jag gör ett kors som det blir så. Och sen ska jag borra hål runt så att det liksom strålar runt korset så. Så nu börjar jag mitt kors här. Man måste också tänka att det här är min livs första pumpbeskärning. Ibland är de sådana. De bara är det. Det här gillar jag. Men det här är ju jättesvårt. Klart det är svårt. Gör barn sånt här? Nej, det är deras föräldrar tror jag. Gör du några pumpor? Har du gjort en pumpa? Det kan du väl kommentera. Tycker du det är svårt? Det här kommer ju aldrig gå. Jag ångrar mig. Nej, men jag har en idé. Man måste ju kunna ändra under resans gång här. Ja, här har jag min början. Jag ska nog ha de här, ska nog bli lite längre tror jag. Tackar. Man tackar. Tung den var. Så här ser det ut nu på min. Det ska bli bra.
Oj, oj. Jag kör hårt här. Amen. Va? Va? Nej, men jag börjar bli ganska färdigt, klar. Det var precis lagom färdigt. Är du klar snart eller? Ja. Här är mitt stora kors som kommer att lysa igenom och så kommer det liksom att stråla så. Här har jag gjort ett lite mindre smalt kors om man ser det. Här på baksidan har jag gjort ett borrkors där var det. Borrkors. Mm. Japp, och vad har du? Jag har en solros. Ja, eller en blomma. Mm. Med ett lock med massa tjål. Så, det här var vårt pumppyssel. Lycka till med din pumpa där hemma. Och gör en pumpa som andra blir glada av att se. Hej då! Hej då!